What up gang gang? Och ja, jag har nytt hår och det har inte kommit någon hårvideo för att vi spelade in en hårvideo igår. Alltså en hel video och märker att ljudet inte är med. Plus att jag har varit och pillat på lilla kameran och fuckat upp alla inställningar. Så det var helt brusigt, helt fucked up. Det kommer tyvärr inte komma någon hårvideo, men så här blev det. Jag har limegrönt hår. Alltså det är neon. Alltså jag älskar det. Det är nice babe, det är riktigt nice. Riktigt coolt. Vi tänkte i alla fall idag göra en liten second hand video. Jajamän. Det var så länge sedan. Vi är i stan, vi ska till Pandoro och kolla om vi hittar lite mer grejer som vi kan pilla med på kläderna för att fräscha upp dem lite. Och så hoppas vi att vi hittar något, för vi har nämligen börjat spela in många sådana här videos, gått i butikerna och inte hittat ett skit. Men det ska vi göra idag ska vi hitta. Jag känner det på mig, mina second hand fingrar, de tinglar. Då börjar vi på Pandora och sen håller vi tummarna att vi hittar något på second hand helt enkelt. Följ med! Jag såg i Lisas video att det har kommit sån här spray. Och hallå till mitt hår nu. Vi måste göra någonting med spray. Vi ska ha en sån neon tänker jag. Mm. Vit kanske, finns inte. Ja, vi gör en haul när vi kommer hem. Kan vi göra. Håller du på med? Jag gör bilen till mitt hår. Oh yes. Vad letar du efter? En rutig cool skjorta ska jag göra om. Cool. Den här var ganska snygg faktiskt. Kolla vad jag hittade. Och fy fan vad snygg över en hoodie. Och det här är verkligen så flanell också. Den här är tjockare liksom. Shit, snyggt. Tänk att spraya på ryggen. Jag håller i det så länge. Ja, håll i det. Vad kostar det? 350, så det är väl lite dyrare. Men det är ändå en jacka liksom. Det är fan. Oh! Rätt jävla! Har du hittat? Tänk att spraya på en sån här. En väska? Ja. Vi drog faktiskt bara till en enda butik och hittade riktigt nice grejer på Myronas. Så vi sket faktiskt att dra till en andra ställe. Hur ofta händer det då? Nej, det händer inte ofta. Wow, kul! Okej hörni, lite mini-haul. Vi köpte ju inte så jävla mycket på Pandoro. Jag vet inte om man uttalar det. Pandoro, Pandoro. Det enda vi köpte var de här tre. Sprayfärgerna. Det var ju de Lisa har använt i sin senaste video. Vi köpte svart, lite neongul och typ en kaki grå. Det såg jävligt fräsch ut. Det var länge sedan jag hittade så mycket nice på second hand. Jag kommer inte göra om allt av det här, för vissa grejer är riktigt feta som de är. Den här tänker jag att vi börjar med. Det är en helt vanlig kuvertväska. Jag gillar, den är från Åhléns från början. Den här ska vi spraya och måla och fixa. Jag tänker vi börjar med den och så får ni se plagg för plagg helt enkelt, så jag inte avslöjar allt nice direkt. Spännande hörni, jag har ju aldrig gjort något liknande med såna här graffiti-grejer. Vi testar, vi får testa oss fram och se lite hur det blir. Jag tycker det är jävligt fett med såna här graffiti är att det rinner lite. Så vi ska försöka få det lite att rinna här. Oj! Tjock stråle det är. Jag ville ha haft väldigt, väldigt mycket mindre. Jaja. Kör vi nästa plagg. Det här är nog den snyggaste skjortan jag har fan sett alltså. Den är så jävla fräsch. Det här tar nog fan priset. Jag tycker den är helt jävla sjuk den här skjortan. Och min tanke egentligen var att på ryggen att man skulle spraya svart och att det rinner. Men det finns ju en väldigt stor chans att jag förstör den här skjortan. Så jag vet inte om jag vågar göra det. Det kan vara så att jag tror jag lämnar den som den är nu. Just för att den är så fet.
Och så kanske jag sprayar den i en framtida video när jag använt den lite så här. För att alltså, wow, vilken skjorta. Är den inte galen? Jag har blivit helt jävla frälst, säger man så. Frälst av rutigt. Jag älskar rutiga plagg. Plagg. Så här har vi en liskjorta faktiskt. I lite grönt. Det blev mycket grönt nu för att mitt hår är grönt. Och så fanns det väldigt mycket grönt. Så att det blev väldigt mycket grönt. Här har vi då en skjorta. Och den här tänker jag faktiskt, för att det är så snyggt när man har höga jeans och sådär. En kroppad skjorta har jag sett i USA i alla fall väldigt på just nu. Så den ska vi ta och kroppa helt enkelt. Jag hade gärna velat försöka få till lite sådana här fransar längst ner. Det hade varit grymt om man kunde göra det. Jag tror faktiskt inte att jag kommer spraya den någonting heller. Nej, det kommer jag inte göra. Mm. Älskling, jag kan inte bestämma mig. Nej, det är ju svårt alltså. Den är snygg både så, men sen när du drog upp den tyckte jag den var riktigt snygg också. Jag vet inte, jag funderar kanske bara på att fransa den här nere istället. Usch, smart. Bara. Ja. Det kan bli snyggt. Undrar man fransa sånt här material. Har du köpt på second hand? Vad fint. Jag har gjort en egen klänning av en soppåse. Det kanske man ska testa göra. Det har varit och kul. Och spraya i neon. Gör det. Nej, men jag skar isär en plastpåse till dig. Han ska hänga upp den här på väggen åt mig nu. För att det här plagget kör vi nästa plagg. Det här är en oversize grön XL t-shirt. 89 spänn. Jättesnygg som den är också. Men jag tänker att vi chansar och kanske fuckar upp den. Och jag vill ju att texten ska rinna så som det blev på väskan. Så den måste hänga när vi sprayar den här. Så därför tänkte vi hänga den på väggen med en plastpåse. Det är ett jävla projekt här. Hämtar du tejpen där, babe? Ska du tejpa upp den? Tejpa upp den. Plast är inte... Snyggt. För några extra. Så här skulle jag kunna börja filma. Nu har jag en liten en black screen. Skulle kunna göra mig en liten green screen här i egen bygd, vet du. Tjå, bror! Där. Ja, perfekt. Perra. Så jag har tejpat upp här. Kolla vad lite tejp kan göra. Så jävla nice, hörni. Ska vi se hur detta går. Det här blir fan inte lätt. Love is love. Love is love. Adios. Det kom ju inte med något band till den här väskan. Så jag hittade ett sånt här jag hade till en annan väska som jag inte använde så mycket. Men när jag fick den så ser det ut så här. Babe kom med en briljant idé att man kan ju ta bort det här vita. Och plus att den här är blå. Så om du tar bort det här, babe. För det kan inte jag. Och sen ska jag spraya det här, jag ska tejpa. Och så sprayar man den här svart eller neon till väskan. Coolt! Den det jag har gjort här är att den är lite mer trasig. Och sen så kanske jag klipper av den till en kortare så här. För det är ganska snyggt att ha knäppt kort. Och med jeans. Alltså det är fett snyggt. Älskar färgen. Jag tycker den är helt sjuk. Men ett tag till så kommer jag ha den så här långa. Jävligt snygg. Alltså fan vilka bra grejer. För länge sedan jag hittade så här bra second hand. Sista plagget jag hittade, hörni. Den här är så fet. Så den här tänker jag inte heller förstöra. Som ni ser denna då. Den var fet. Babe vill ge sig på sig lite.
Det här tycker jag är asfett. Sen så gick det lite överstyr med det här svarta som blev lite prickigt smutsigt tyvärr. Här har vi det nya handtaget nu, hur det blev. Hur fett! Okej hörni, det var allt för dagens video. Jag är otroligt nöjd med grejerna. T-shirten, alltså den funkar, den är ju ball till håret. Det passar ju liksom. Hoppas ni tyckte det var kul. Tumma gärna upp om ni gillar second hand och vill se mer såna typ av videos. Så vi ses helt enkelt i nästa video.